Ja, hej alla travintresserade. Nu är vi tillbaka med Riksraden. Med mig har jag Hanna. Hej Anders! Hur är det idag? Är du taggad på V75? Jag är taggad som alltid. Jag är supertaggad faktiskt. Hur är det med dig? Jo, men det är alltid bra. Vi körde ju en liten paus förra veckan. Vi var ju tvungna att hämta oss efter våra tips på Elitloppet. Så är det. Bra så, för oss, så är det. Ja, vi satt ju både en spik och en skräll och lite annat. Så att, absolut, nu tar vi nya tag. Ny omgång i Polara på Östersund. Vi drar väl igång direkt, vad säger du? Jag tänkte att vi kan ju berätta lite om det nya upplägget först. Ja, kör. Vi kommer göra som så att jag och Anders tillsammans kommer göra en rad där ni allihopa kan köpa in er på. För det var många som var intresserade förra gången att köpa in sig. Så då tänkte vi att det måste vi ju lösa. Så med våra fantastiska tips ska vi se till att vi alla blir stenrika. Så nu kör vi väl igång, Anders? Så kör vi igång. Vi går på det direkt. Vi går på en åk direkt. Avdelning 1 på lördag, Östersund. Det är 2140 meter auto. Här har jag A-häst, nummer 6, Moses. Jag tror även, och letar man, det är ett öppet lopp. B-hästar lite bakom den, det är ganska tätt faktiskt. Young King, 4 Axel Ruda, Cash Cowboy till spets antagligen. Gunner gillar jag. Frågan är om den kommer till från det spåret. Den är stark och rejäl. Men ja, nummer 10 tror jag Lucifin kanske, men den går bäst i ledningen tror jag. Vad säger du, Hanna? Här i det här loppet där har vi ju bästa hästen som är nummer 12, Gunnar, men det är ju läget som försvårar lite. Så att min första häst är häst nummer 3, Young King, som vann direkt i ny regi senast och så smällfin ut. Så vi hoppas att han gör om det. Och de hästarna som vi har med i tillsammansystemet är häst nummer 1, Panevino, 3, Young King, 4, Axel Ruda, 5, Cash Cowboy, 6, Moses, 8, Samtis Cocktail, 10, Otrolig Josefin och 12, Gunnar. Det låter så bra. Vi har med några av dem vi tror på. Ja, får vi hoppas vi fångar in någonting där. Nu har vi avdelning 2. Här har vi omgångens riktigt mega stora favorit, Månlycke AM, Gunnar Melander. Det är väl kanske bara vända blad, eller vad säger du? Jag har ju försökt leta motbud. Den är ju väldigt, väldigt hårt sträckad, men kanske nummer 4, Aro, nummer 6, Moskyr. Det känns långsökt. BV Rune, 16 mars, var ju till och med favoritspelad mot Månlycke AM. Där de stod på samma start, men nej, jag tror Månlycke AM bara kör hem detta. Jag tror samma som du. Just när han spelar till 83% och då vill man ju gärna fälla en sån favorit. Men jag tror det är precis så. Spik och så går vi vidare. Även om jag tycker det är intressanta hästar du försöker hitta, så tror jag att det är waste of time. Ja. Månlycke AM bara vinner. Ja. Han imponerade ju sist när han Odd Herakles som han tog ner. Och det är ju en världshäst som gör det. Avdelning 3, det är också det, här har vi ett väldigt öppet lopp. Väldigt svårt. Vem tar spets? 1 eller 3 kanske? Jag tror 3. 3 kan sitta i ledningen, ja. Står nu mellan dem där. Här är väldigt, väldigt svårt att hitta några egentliga drag. 1:an, 3:an, 14, 13, 12. Man kan göra listan hur lång som helst. Så här känns det ju som att man ska kunna försöka hitta en spik. Kanske 3 då, eller ta alla. Jag vill kraftigt varna för nummer 7 här. Som jag inte ens vill försöka uttala, men Lamarque, någonting sånt där, ja. Vad säger du om detta loppet, Anna? Avdelning 3. Jag håller med dig. Det är ett jättesvårt lopp där jag personligen hade velat spika mig ur med 3 Global Benefit. För jag tror att han tar ledningen och sen är det klart. Mm. Men i vårt tillsammansystem har jag försökt blanda lite våra hästar, dina och mina. Mm. Vi har med häst nummer 1, Margareta Thoma. 3 Global Benefit. 9 Global At Work. 13, Gitti Silvåkra, 14, Faride Fael och 15, ES Elisabeth. Mm. Det var ju dumt att jag inte fick med din skia där, ja, Anders. Ja, jag vet. Vi, oj. Ja. Det synkar vi inte så bra, det får vi Nej, kanske kolla upp. Vi kan väl ha den som första reserv. Vi hoppas att någon blir struken.
Ja, vi hoppas givetvis inte någon blir struken, men i det här fallet så kan vi hålla en tumme. Mm. Men alltså det är ett långskott. Det är väldigt öppet alltså. Det är en väldigt oredig avdelning. Jag kan inte liksom, jag hittar ingen struktur, jag hittar ingen röd tråd. Det är bara pannkaka. Det är ju framförallt spåret på 15 i S. Elisabeth. Hade hon haft ett bättre spår så hade den ju varit mycket mer spelad, tror jag. Ja, men det är också en sån här som måste ha draghjälp. Den måste bli tempo, den måste gå med i rygga. Och då har den en jättebra speed, några 100 meter. Så att det är mycket som ska klaffa i ett sånt lopp. Ja, vi får se. Vi får hoppas att våra streck räcker. Ja. Avdelning 4, då ska vi se här. Det är också liksom, det är väldigt... den här ostrukturerade materia. Nummer 1, Global Attention. Jag bara har en feeling för den. Kan ta ledningen. Efter det vet jag inte. Då kommer det... ja, då kan det i stort sett alla vinna. Vad säger du? Min första häst i det här loppet är 4. Haitkin Am. 7 segrar på 8 starter. Erik Adielsson. Jag tror mycket på den. Jag kan säga att den hästen som du trodde mest på där, Anders, 1 Global Attention, den hade jag inte ens tagit med. Så här är vi lite oense, får man säga. Jag tror också på 6 Kissing och Boko. Ja. Jag vet inte vad jag baserar det på, mer än liksom någon slags bara någon känslomässig. Känsla? Ja. Känslostyrd kompass. Du är lite känslomänniska, Anders. Ja, jag är ju det. Faktiskt mer än vad människor kan tro. Ja, ja, men det är bra att folk får reda på det, att ibland störst av känslorna, och så försöker jag läsa in mig lite mer djupare, eller? Precis. Då har vi... i vårt system så har vi med 1 Global Attention, 4 Haitkin Am och 6 Kissing och Boko. Så vi fick med alla våra hästar som vi bägge två trodde på här. Absolut. Så får vi hoppas att det räcker. Ja, då går vi vidare, avdelning 5. Här har vi en ganska klar favorit, berättigad sådan tycker jag, det är... Björn Goops 4 här. Bitcoin Ark eller något liknande. Bitcoin Dark. Ja, Bitcoin Ark. Den är nog bara bäst här faktiskt. Vill man leta sidospår så Google Betsisu, jättebra häst. One Kind of Art, också bra. Svårt läge dock. Jätteskräll. Nummer 2 gör Celebration. Men här går jag all in på 4 helt enkelt. Jag tror att den bara vinner. Och där tycker jag precis samma sak som du, Anders. 4 Bitcoin där, inget snack. Han är mycket, ett snäpp högre än alla i det här gänget. Den hästen som du inte har nämnt, som jag tror lite på, det är 8 Kondior med Robert Berg. 6% spelad just nu. Mm. Men det är lite som du säger, det skulle vara om hästen galopperar eller någonting annat, så är det totalt vidöppet. Mm. Så att jag tycker det är bra att vi spikar oss ur detta. Och vi har ju då även spikat Bitcoin Dark i vårt system som ni alla kan köpa in på. Ja, vi ser väl att vi går väl vidare där. Jag tror, vi tror att Björn Goop vinner helt enkelt. Det är lite tråkigt kanske, men det är fakta. Ja, avdelning 6, ja. Här har vi ju, det är också, det är nu bara liksom, det är bra klass på det här loppet. Van Gogh ZS sist, vann sist, smäll lätt, den var smällfin, spets och slut. Du har Evans Cool Boy, jättebra. Cablane, det är många bra hästar, varken säga gill, tråkigt läge. Jag vill varna för nummer 1, Bad Time här. Får den lopp i rygg på ledan så är den verkligen, verkligen snabb på en kort speed. Känns lite undervärderad i det här loppet. Jag säger detsamma. I detta loppet, här har vi topphästar rakt igenom. Ungefär alla mina favoriter är med. Och jag säger som så, Dom Perignon, Mr. Clayton, JF, Malkin, alla på 1%. Mm. Här kan det skrälla ordentligt, tror jag. Är det någon jag tror på så är det ju framförallt 4 Van Gogh ZS, som jag tycker väldigt mycket om. Mm. Vi kan berätta att Adrian Colgjini kör hela vägen från Malmö till Norrland. Är det Norrland? Östersund? Det är Norrland. Okej, min geografi är kanske inte den bästa, men trav kan jag. Det känns som Norrland. Allt det hade varit skillnad om det hade varit Öresund, då hade det varit närmare ju. Norrland. Skillnad på Öresund och Östersund. Ja. Mm. Nej, men det känns som vi har täckt det rätt bra faktiskt. Det, ja. Då har vi sista avdelningen här. Brother, vi har alla hästar i V75-6. Nej, vi täcker upp det med alla, ja.
Ja. Ja. I vårt tillsammanssystem tar vi alla hästar och hoppas att jag håller faktiskt på 8 Malkin. Det är lite en av mina favorithästar har varit sedan första starten. Så jag håller väldigt mycket på Malkin med Hanna Forslin. Mm. Och då är det en 1%-are som kommer in. Jättefin häst. Absolut. Men vi har med alla, så då kan vi andas ut och gå vidare till det sista loppet. Och det gör vi. Som är vadå? Ja, det här Jämtlands stora pris, det är ju ett riktigt kanonlopp. Och här kommer en av, ja, som jag tycker, världens bästa häst ut, Hail Mary. Tråkigt åttonde, men jag tror inte att det spelar någon... Ja, det är klart att det spelar roll. Men jag tror att den vinner ändå, faktiskt. Jag tror att den är en nivå högre än de andra hästarna här. Även om Brother Bill, den hade ju fått stryk mot Brother Bill senast om inte den hade hoppat. Den kanske tar ledningen också, Brother Bill. Missile Hill. Brother Bill, Missile Hill, Brother Bill, Missile Hill, jag vet inte. Någon av dem tar ledningen, tror jag. Eller Dear Friend, eller Clickbait som följer bilen. Alltså det kan ju bli riktig, riktig körning här. Så att får de bara ge hjärnet där första 5, 6, 700 meterna så kan ju Robert Berg gå på i döden sen och sen bara mala ner de andra. Ja, ganska ordentligt faktiskt. Jag håller med dig. Vi pratade en del om det här loppet igår, du och jag, Anders. Det var ju typ det enda loppet som vi faktiskt pratade i. Och vi var både ense och oense, för att jag tycker ju väldigt mycket om nummer 1, Wild Love. Mm. Om man ser det förra loppet, vilken jäkla häst alltså. Vilket lopp hon gjorde. Och sen har vi ju Hail Mary som du säger. Mm. Jag tror att det kommer bli en jäkla körning där framme med Wild Love från spår 1. Men jag gillar ju också Wild Love, jag bara säger det, men förutsättningarna är helt annorlunda den här gången. Det är innespår, det är kortare distans. Sist den vann var på 3180 meter, den fick gå med i rygga och den har ju en jättebra speed. Det spelar ingen roll om loppet är 2000 meter eller 4000 meter, den har ju alltid den där speeden till slut. Men här tror jag inte, här tror jag att den fastnar invändigt. Den kommer inte hinna med helt enkelt. Den kommer inte kunna runda hästarna på samma sätt, för att de som ligger där fram kommer hålla farten. Bra. Och då är det svårt att ta längre. Och det är min analys. Det så, Anders, att om du hade haft med dig stora sågen nu så hade du tagit fram den? Ja, Wild Love stryker vi. Den gillar jag inte. Eller jo, det gillar jag. Men jag tar inte med den. Ja. Ja, jag kan säga att du ville ju egentligen spika Hail Mary i detta. Mm. Men på vårt samma system då har vi tagit med 3 hästar. Och det är 1, Wild Love. Även om stora sågen kanske skulle komma fram så där lägger jag mig inte. Jag vill ha med Wild Love. Mm. Vi har med häst nummer 4, Brother Bill. Och vi har Anders lilla kärlek, 8 Hail Mary. Ja, yeah. Wild Love, Wild Love tror jag är helt chanslös faktiskt. Men vi får väl se, det blir väl dumstrut på lördag kväll kanske. Vem vet. Ja, eller så är det jag som får ligga vid sågen och gråta. Men det var, vi har ju hört också att det har varit en del snack om häst nummer 9, Vernissage Griff, att den ska vara jättebra. Vad tror du om den, Anders? Ingen aning, kanske. Men Hail Mary vinner, punkt slut. Tack och hej, leverpastej. Hämta ut. Ja. Då är det väl dags för veckans spik. Och ja, mest värde i, om vi nu ska hitta, alltså Målyka AM är ju självklart, det är ju en spik. Men jag skulle vilja gå på ändå nummer Björn Goop i avdelning 5 där för att vara lite roligare. Nummer 4, Bitcoin Ark. Veckans spik för mig. Mm. Och för mig är det häst nummer 10, V752, Målyka AM. Jag tror det är inget snack om att han bara vinner. Så att för mig är det veckans spik. Det gör den säkert. Och då går vi vidare till veckans helgardering, Anders. Och där har jag V756. Vad har du? Den köper vi rakt av då. Ja, vi köper det är väl inget snack. Så många fina hästar i ett lopp. Det är inget snack om att det är veckans helgardering. Nej. Så där tycker vi att alla ska ta med. Alla. Mm. Och sen veckans skräll. Jag går på Bad Time, avdelning 6. Tack och hej, leverpastej. Och då säger jag V75-7-1, Wild Love. Upp och nicka sockerdricka, säger jag då. Jag tror det blir sockerdricka för dig på lördag kväll om du tar med Wild Love. Det blir ingen kommer champagne. Ligga och gråta, men om den vinner, Anders, då kommer jag ringa dig hela natten, kan jag berätta. Ja, men det får du göra. Påminna dig. Absolut, det är jag beredd att ta. Ja. Veckans luring får du inte glömma.
Veckans luring. Då går vi på den vi inte hade med då. La Masquerade nummer 7. Ja, där får jag kanske ta på mig dumstruten då. Ja. Ifall den skräller till och lurar oss, då ja. Är det du som ringer mig hela natten kanske. Men jag vill upprepa igen där avdelning 3 nummer 7. Jag vill betona det. Avdelning 3 nummer 7. Den har vi nämligen inte med. Så vi kanske får göra någonting annorlunda här. Avdelning 3 ja. Nummer 7. Veckans luring. Och då kanske jag bara ska be för att det är någon annan som stryks. Ja. Min veckans luring. V75-1. Häst nummer 10. Otrolig och så fin. Jag vet inte var den kommer hamna i första loppet där. Och den kan mycket väl vinna. Men det är en riktig luring som vi inte vet vad vi har. Nej, men den kan nog gå om den kommer fram lite och slipper jogga bakom hästar för mycket. Men det här tycker jag. Vi får väl se hur det går. Vi hoppas på samma lycka som förra gången, om än i små proportioner. Vad säger du, Hanna? Yes, och denna gången kan ni alla vara med och köpa in er på vårt system. Länken kommer ligga här under. Ni kan hitta den på tillsammans.atg.se där vi heter Riksraden. Så in och köp in er på vårt system och bli riktiga miljonärer tillsammans med mig och Anders. Precis, nu jobbar vi in det här. Lycka till!